Det är det då det är. Jag tänkte också att om man tittar på vad det är för typ av låtar så går det egentligen inte att kategorisera att det är en speciell musikstil. Vad det är och så är det väl Latin Kings som du gånger spelade. Ja, jag var inte på deras... Det var ganska kul. Jag kan berätta när Dobby ringer mig sen. Jag ska försöka ingenting av det. Så heter Dobby. Hej! Och vill du gå med på vår platta? Ja, visst. Det skulle vara jättekul. Ja. Ja, det är fantastiskt roligt. Vad vill du ha betalt? Ja, jag gör inte. Det är inga pengar. Ja, men det sa jag. Gör inte. Jag spelar inte för er utan för att tjäna massa pengar. Jag är stolt om ni frågar. Ja, var ligger studion någonstans? Vet du var Botkyrka ligger någonstans? Ja, det vet jag. Ja, där är studion. Så inte det att spela. Ja, det var jätteroligt. De har ju samlat mina plattor också från en amerikansk musik. Jag gjorde en platta med killen där Toto då. Då fick jag faktiskt KRS-One. Jag kände till KRS-One. Det är den första rapparen, liksom, tunga sådär, var riktigt sådär. Och så fick jag, det var någon som ringde mig från Smålandstidningen som frågade om jag kände till Lady of Rage. Känner du henne igen? Nej, aldrig frågat sånt. Men du har gjort en låt med henne. Har jag? Ja. Då hade de samlat en av mina låtar och så stod det och så sa Lady of Rage, Jan Schaffer. Så det var ju väldigt kul att hamna på den amerikanska hiphop-listan. Ja. Ja, men det är fantastiskt. Jag tycker att det är ett järnstad. Jag tror det är bra många här och inklusive mig själv. Och du sa någonting om den här stiftelsen. Skulle du kunna säga någonting om det också? Alltså det upprinnelse det var att jag var också jobbade lite med Cornelis Vreeswijk och när han gick bort, det var ju både Ted, det finns paralleller med Ted och Cornelis, inte så många men lite grann, att de stod inte liksom högst i kurs just vid det tillfället när han gick bort, utan Cornelis var, man visste vem Cornelis var, sen har intresset ökat något otroligt för Cornelis och jag var med flera gånger och spelade in pengar till hans, den här Cornelis stipendiet då. Och sen när Ted så tagit sig på det kände jag att jag skulle vilja försöka göra, eller vara mer delaktig att göra samma sak för Ted om det gick liksom sådär. Så att vi ihop med några kamrater, Kenneth är med också, vi samlade in pengar och sen så tänkte jag att vi ska använda de pengarna att stödja en ny ung svensk musik. Ted var ju väldigt ung, 15 år som jag sa. Det här är från unga som skriver svensk musik upp till 25 år. Det förvaltas av något som heter SAMI, Svenska Artister och Musikers Intresseorganisation. Och sen för att hedra hans minne och för att minnas hans musik faktiskt i samband med att dela ut den stipendien så är vi några artister då och några musiker som spelar hans musik varje år. Jag tänkte att du imiterar Dogge så bra här så jag tänkte att jag inte imitera mig själv men jag ska vara mig själv. Då skulle jag ställa sig här för att säga jag ringer till mig verkar vara så här. Hallå Janne! Hallå ja? Är det Peter från Mundekulla? Ja. Ja, är det du? Ja. Du har sagt att jag håller på med en ny skivningspen, så du kan spela gitarr på den. Ja, det skulle vara väldigt skojigt faktiskt. Jag är helt sända med på det. Jag håller på att spela in en sång för Tibet nu som heter Sång för Tibet. Jag hade älskat att ha en gitarr på den här. Ja, jag kommer. Så jag håller på med det här.